tre inställningar. Du kan köra burst, auto och kontakt. Jag är två man här. Jag behöver... Nej. Jag knockade en. Snyggt. Jag laddar. Oh shit! Sidan här ute. Oh, han kommer snart. Han har fightats mot någon. Shit. Jag måste röra den här snubben, jag jagar mig så. Ja, de är två där ute. Nej, en till där inne. Taget.